Välkommen tillbaka. Nästa pass handlar om att spara pengar. Hur ska vi kunna spara pengar på det här med självbetjäning? Och den som ska prata om detta är Mikael Svensson. Så ge honom en varm applåd. Och sen lyssnar vi med spänning om man ska kunna spara pengar. Vi hade ju lite tekniska utmaningar. Jag satt där nere på ena hörnet och försökte sufflera datamässigt. Men Peter, du får väl... När jag väl kopplar ner datorn och laddar på stolen här så får jag ju. Så att ni som vill se hur man beställer en självbetjänad migrering får gå ner och träffa mig där i några breaking sen så kan jag visa det. Kan du? Tack Peter. Spara pengar med självbetjäning. Ja, ni som har tittat på våra olika agender så har den här rubriken ändrat sig lite grann fram och tillbaka, men jag tyckte det här var klatschigast av dem som hade att välja mellan. Som Patrik var inne här initialt så är det svårt att inte titta på den här patentet som fanns 1917. Det här är en annan bild av samma typ, kanske inte i USA då med tanke på texten där uppe som är lite tyska. Men det man ska tänka på när det gäller de här affärerna och självbetjäning så gjorde man ju faktiskt någonting i de här affärerna för att det här skulle vara möjligt. Och då var ju faktiskt så att man tog de här olika tjänsterna man hade och paketerade dem i färdiga förpackningar. För att innan det så kunde man köpa 3 skopor mjöl, 1,5 skopa till och så vägde man det för man hade en manuell disk då. Och det man var tvungen att göra för att kunderna skulle kunna plocka själva, det var ju det att man paketerade mjölet i färdiga förpackningar 1 kilo. När man tänker på det från ett IT-perspektiv så kan det te sig lite tråkigt. Ska vi ta alla våra tjänster och så boxa in dem helt fyrkantigt, helt tråkigt? Och så kan man tänka sig att blir det inte lite dåligt utbud då för användare? Om vi tittar på hur det ser ut nu ute i en affär så... Det här är en bild som jag brukar se framför mig när man springer där med kundvagnen och det hyllar upp och hyllar ner av olika typer av tandkräm eller vad det nu kan vara. Vad nyttar det, Micke? Bara grönsaker, tror jag. Tack så mycket, Jens. Jens Microsoft, en av våra parter. Hur många är det här som vet var Vårgården ligger? Det är hyfsat många. För er som inte vet det så är det ett mindre samhälle en bit ovanför Alingsås som ligger, det ligger ungefär 6 mil norröver. Ett litet samhälle. Går man där och tittar i hyllorna i deras affär, i det här lilla samhället, så tittar man på där det finns frukostflingor, så finns det 122 olika stycken. Så att göra det här, att boxa in sina tjänster på det här sättet, innebär ju då inte att man måste gör dem tråkigt eller att det blir svårt att välja det man speciellt vill ha. Utan det gäller ju då att boxa in dem på det smakfulla sättet som gör att kunderna vill köpa de här tjänsterna som ni från IT levererar. En annan egenskap var ju det här att man, när man fick självbetjäning så kan man ta grejen, man kan till och med kanske skanna den själv, man får ut det jättefort. Men man kanske inte kan få det här exakt det här man vill ha. Man kanske vill ha, nu är det fredag här nu. Några av er ska åka hem och köpa det här fredagsmyset, det speciella extra. Då kanske ni kan tycka det är okej att det kostar lite mer. Och att ni får vänta lite längre i kön. Och då är det charken som gäller. Den manuella charken där man går fram och får exakt det man vill ha. Så att även om vi har boxat in våra tjänster på ett väldigt effektivt sätt från IT och levererar ut till våra kunder så kanske vi får ha en viss del av det i manuell chark. Men då ska vi också tala om för kunderna att det här tar lite extra. Det kostar lite extra och tar lite extra tid. Det tar lite längre leveranstid på de här tjänsterna. Patrik var också inne här initialt på att när vi pratar självbetjäning så tänker vi på självskanning och bankerna. Vi tänker på givetvis på Systembolaget, det är ändå fredag. På IKEA, där får man till och med plocka ihop grejerna själv. Där är ytterligare ett steg av självbetjäning. Och tapparna tänker man kanske inte så mycket på. För att i tapparna, när man skulle köpa bensin förut, så fick man ju faktiskt stå där och vänta. Så kommer en farbror ut, tankade och så sa han, ska jag tvätta av din ruta också? Jag kan kanske sakna den farbror som tvättar av min ruta. Men att kunna göra det själv och välja exakt så som man vill ha från
när det gäller bensinen och vilken mängd och vilken sort är ju attraktivt tycker jag. Så går jag in och trycker in mitt kort och ganska mycket av det är självbetjänt. Hatch pratade vi om här förut som en utav de som har gjort det här. Det är när man kommer till Bromma och har gjort en bil så har de, skickar man in sitt körkort och utkommer nycklarna helt automatiskt. Det är också ytterligare en del av självbetjäning. En del där jag inte trodde att man skulle kunna ha självbetjäning, det var en upplevelse som jag hade på i Helsingfors flygplats. Där kan man få självbetjänad passkontroll. Man tar sitt pass, stoppar in en maskin, håller fram nyllet. Man skannar av, jämför. Jag tror att det fungerar nog bara för de som är inom Schengen, tror jag. Jag tror att man tar det i alla länder, men ja, det är någon typ av självbetjäning. Men nu är det faktiskt dags för er på IT att se till att få självbetjäning där ute. När vi tittar på våra kunder, på hur ser det ut nu då? När, vad är det för call ni får till First Line? Jo, tittar man på First Line, förlåt, innan det så måste jag prata om vikten av att hur man måste göra för att kunna uppnå självbetjäning. Först och främst måste man ju standardisera, i det här fallet var att boxa in det här mjölet i de här 1 kilos paketerna, de här olika sorternas mjöl man har. Man måste ha standardisering på sina processer, hur man levererar de här olika IT-tjänsterna. Några av dem kan man leverera automatiskt. Helt automatiskt, skapa en användare, beställa en applikation, beställa tillgång till gruppdisk eller vad det nu vara. Kanske man kan göra helt automatiskt. Så finns det vissa delar som kanske inte är riktigt mogna för automatisering. Då måste man ha fortfarande en standardiserad process men en manuell hantering på vissa delar. Och det är först när man gjort det, att man standardiserat och bestämt hur vidare den ska levereras automatiskt eller manuellt, det är först då man kan tillföra självbetjäning. Så att om man inte gjort den här underliggande strukturen så är det otroligt svårt att göra självbetjäning, för vad ska man självbetjäna på då? Okej, om vi tittar då på när vi har pratat med våra kunder, hur ser det ut där ute? Vad är det för typ av saker man får in i First Line? Och då brukar det se ut så här att av de saker som kommer in till First Line så är ungefär 40% beställningar. 40% är incidenter och 20% är frågor om det ena eller andra. Så här är kanske första takeawayen att du kan ju faktiskt ta, ja, du har ju potential i alla fall att ta kanske hälften av alla dina calls till First Line och att flytta ut dem till självbetjäningsportalen. Potentialen innebär ju att det finns en möjlighet och möjligheten realiserar ni genom att standardisera och bestämma hur den ska levereras automatiskt eller manuellt och sen publicera med självbetjäningsportalen. Tittar man på det här, vad det här blir i faktiska siffror, så om vi tar ett bolag på 1000 användare. När vi frågar våra kunder hur många ärenden eller hur många beställningar har du per användare och månad, så är det ungefär 0,6. Det är 7,2 om året. Frågar man Gartner vad de säger, vad kostar det? Och bara att lyfta luren så kostar det ungefär 200 kronor. Givetvis kan ni ta era användare, era antal beställningar och era kostnader för First Line. Men räknar man ihop det här så blir det ju en ganska ansenlig peng per år. Och det är kanske min andra takeaway till er, att ni kan genom att det här är en enkel kalkyl för er att se vad finns det för potential att tjäna här. De här 200 kronorna som står där uppe på helpdesken, det är ju att ta emot och lägga det vidare. Kan vi då inkludera att utföra det här, att automatisera det här, så innebär det att det kanske är 200 kronor i First Line och sen 200 kronor för att förverkliga tjänsten, för att leverera tjänsten. Och då hamnar vi på en dubblerad siffra. När vi tittar på de här siffrorna och tittar på vad skulle det innebära att lägga upp de här tjänsterna i en självbetjäningsportal, en fördel våran, så ser vi att man kan räkna hem det här redan på 2 månader. När det gick på 2 månader, det är ganska framåtlutad, ganska trevlig siffra i dagens lite känsliga tider. Japp. Hur stort är engagemanget för personer som självbetjänar sig själv i det här kontra i ett vanligt supportärende? Det beror ju på hur man ser på det. För att det som händer är ju, om du har ett manuellt flöde, det vill säga att någon ska beställa en applikation. Det som händer då är att man ska ringa till First Line.
Man ska prata med dem. De ställer en del motfrågor. Inte säkert att den som sitter på andra sidan pratar på slutanvändarnas språk, vilket gör det extra komplicerat. Ska du ha en app till, har du SP2? Eller på något, det sker en dialog. Man vet inte, jag vill ha någonting som fixar röda ögon. Ja, ska du ha Photoshop eller ska du ha CorelDRAW? Det finns ju massa val som man kan göra istället för att man kan läsa. På det sättet kan man erbjuda för slutanvändaren att han kan titta exakt vad det är han vill ha och välja det exakt som han har behovet av. Och också se kostnader på det på ett enkelt sätt. Så det är väl förklaringen på hur man ser på de olika delarna. Och så får man väga det. Det beror också på hur mycket tjänsterna och hur komplexa de är och sådär. Men det blir inte mindre frågor för att man pratar med en person. I nästa del så kanske det är någon som ska godkänna det här beställningen. Och det innebär då att den på service ska veta på vem är chefen för att godkänna det här och ge ringa och jaga och så vidare. Istället för att när det gäller våra portal så får den godkännare ett mejl. Då har någonting godkänna, han kan gå in och beställa. Godkänna det en annan tid och så här. Så på det sättet minskar det också den tiden. Det var exakt svar på din fråga, men kanske en bild på hur man kan tänka i alla fall. Radar Group släppte en rapport för inte så länge sedan. Där pratar man om att hur verksamheten, vad för verksamheten har för krav på IT. Man vill hela tiden ha nya funktioner. Men man vill ju betala mindre. Finns det någon som skakar på huvudet? Jag tror inte det, va? Och det var också så här, någonting som jag tyckte var lite obehagligt när jag sa hur ser verksamheten på många av sina IT-organisationer, så är de tröga nej-sägare. Det är klart att man är det. Man har ett begränsat budget, man ska utföra fler funktioner. Det är otroligt jobbigt. Och ändå vill ju verksamheten ha 100% tillgänglighet och 100% säkerhet i sina det som de redan har där. Och det är en utmaning för er på IT att förverkliga det. Tittar man också då på hur ser det ut på den totala IT-budgeten i form av drift jämfört med nyskapande av funktioner. Så det här var ett snittbolag. Det var ungefär 76% av IT-budgeten gick åt till att drifta och optimera systemet. Och följaktligen 24% gick åt till att göra nya funktioner och förädla det som kunderna där ute vill ha. Men det här var ett snitt, det som finns i snittbolaget. Tittar man då på hur ser det ut på de som är mer lönsamma, de mest lönsamma bolagen, så hade de en siffra som var skillnaden. Istället för 76-24 så var den 60-40. Det skulle vara gött att komma åt det hållet. Så ifrån att gå ifrån det hållet ner till den andra 60-40 så finns det ju en potential här. Potentialen, en del av potentialen skulle kunna förverkligas genom att standardisera, automatisera och införa självbetjäning. Jag tror inte att vi tar hela där, men en del. Det finns en bok som heter The New Normal av en herre som heter Hinsen. Läser man den så kan man se att jag pratar ganska mycket om good enough technology. Hur ska vi göra nu så att det vi levererar ut till verksamheterna eller till våra kunder, att det är good enough, så att vi inte gör mer än det behövs. Och det kanske är så att för verksamheten kanske införande hastighet eller användar det enkla med att använda grejerna eller tillgängligheten är det som är viktigare än själva de olika funktionerna i de tjänster man levererar. Och det han har kommit fram till är att det kanske är 80% av funktionerna i tjänsterna som behövs. Det kanske är good enough. Och är det good enough så kanske vi gör saker på våra tjänster som är mer än det behövs. Och om 80% av funktionen är good enough och ni kommer ihåg er vanliga gamla 80-20-regeln, kan det vara så att för att göra de här good enough så är det 20% av kostnaden som går åt. Och för de sista 20% så är det 80% av kostnaden. Det vill säga att genom att undvika att göra det här som ändå inte var jättenödvändigt för verksamheten, kanske man kan minska kostnaden till 20% för den tjänsten. Och det innebär ju då att man kan göra 5 stycken tjänster istället för 1. Så det här är min andra
eller min tredje takeaway, det kanske är så att man ska tänka på de här tjänsterna man erbjuder, att göra dem good enough och kanske istället göra fler tjänster för att tillföra mer nytta till verksamheten. För att nå dit, för att kunna göra den här tjänsten och veta vad det är 80%, vad det är good enough, så har vi använt oss av en metod som heter Agile. Chatbot har många namn, ni har säkert sett både Toyota Merlin och ni har hört XP och Scrum och lite olika. Det finns en hel del andra varianter på det här. Men det hela handlar om att man ska se till att tidigt identifiera och prioritera vilka funktioner som är viktiga när man bygger den här tjänsten. Och det är också en del i det här att börja med det som är viktigast, börja med det som levererar mest verksamhetsnytta. Och tittar man på Scrum till exempel, så det man gör där, om ni tittar längst upp till vänster, då har man identifierat alla behov som finns. Man sitter ner och får ner alla behov som finns, sen prioriterar man dem ut efter nytta. Man lägger in det här i så kallade sprintar, det vill säga att man levererar i sjok, och när man har levererat i det här sjoket som är en sprint, så levererar man nytta ut i verksamheten som de kan testa och använda och implementera direkt. Och på det sättet kan man mycket snabbare komma fram till att göra de viktigaste sakerna, så leverera funktionalitet tidigt. Det finns ett pass här i eftermiddag som Peira har, som pratar säkert mer om Agile. Jag skulle vara förvånad om han inte tog upp det. Och det är egentligen ett av budskapen är också att vi levererar vissa av våra projekt på exakt det här sättet för att nå den här 80%iga good enough teknologi. Nästa del, om vi nu har gjort, vi har hittat vilka tjänster som finns, vi har hittat hål genom att göra tjänster, vi hittar ännu mer hål för att bygga mer tjänster, vi använder en agil metod för att göra good enough technology, så behöver vi en portal för att leverera ut det här till slutanvändaren. Vi tycker med fördel att man ska använda våran portal, och en av anledningen att den här bilden ser ut så här, inte som den har gjort tidigare seminarier som jag har, att vi har nu vid Microsoft Management Summit, MMS, som gick här i april, så lanserar vi vår nya version av portalen som vi kallar för ServicePoint. Och en av de sakerna som vi identifierat som utmaningarna med självbetjäningsportalen, så som vi hade tidigare, är att det, man satte upp portalen, man byggde massa tjänster och så blev det som en tomat som låg där i, på diskbänken. Den börjar ruttna för man underhåller inte den, för att det var för svårt för att bygga nya tjänster. Det tog för lång tid, det var för mycket kraft för att göra det. Det tog, har vi tagit till oss i den här nya versionen, så att när man ska bygga sitt formulär, det vill säga beställningsformuläret, så är det drag and drop, det vill säga man tar något element där på höger sidan, drar in det och så bygger man sitt formulär på det sättet. Så man kan ge den upplevelsen som man behöver till slutanvändaren. När man väl sedan har byggt sina formulär, som kan vara olika från beställare till godkännare och så vidare, eller de olika stegen i sin process, så har man en motor för att utföra det här, alltså man bygger sin process. Och det gör man i nästa del i portalen, som gör att man tar olika aktiviteter där på höger sidan och drar in, och så bygger man sin aktivitet. Och allt det här för att du så fort som möjligt ska kunna realisera det du har kommit fram till i din process. För övrigt är det så att de tjänsterna på höger sidan där, det är modulärt, och de får du till genom att vi levererar några, ni gör säkert några själv, communityn gör några, och rätt mycket kan man hitta där ute på internet som är klart och färdigt. Varför ska man uppfinna någonting som någon annan har gjort redan? Vad ska man börja då? Ja, här är ett exempel på, ni som inte har självbetjäning, här är ett exempel på några av de tjänsterna som nästan alla företag, oavsett bransch, oavsett storlek, behöver. Man behöver skapa, förändra och avsluta konton på något sätt. Man kan ha en IDM-lösning i botten som hanterar en stor del av det här. Och de som inte har det kan använda AD som sin initiala plattform för att hantera sina användarkonton. Givetvis vill man beställa sina applikationer. Man vill beställa nya applikationer som inte finns än på företaget.
Man vill beställa hårdvaror både i form av datorer men också krigutrustning, telefoner och allt vad den kan vara. Man vill ha tillgång till saker, man vill ha tillgång till wifi, man vill ha tillgång till någon säkerhetsgrupp som gör någonting, man vill ha tillgång till någon del på intranätet. Man kanske har gemensamma mappar, man kanske har gått över och kör i SharePoint, antingen på on-premise så att säga, eller i Office 365. Men man vill kunna lägga till nya mappar, man vill kunna hantera vilka som är medlemmar och man vill kunna beställa att få tillgång till sina mappar. Samma sak när det gäller distributionslistor i sitt mailsystem eller funktionella brevlådor. Funktionella brevlådor är det här info@info.se. När man väl har gjort det och byggt den här grunden, då har man ju fått bort lite saker från sin verksamhet som gör att man får mer utrymme att bygga mer tjänster. Och det är då man kan använda portalen, sin självbetjäningsportal, till att bygga ytterligare tjänster som beställa hela labbmiljöer eller en arbetsplats eller startpaket. Terminalglasögon har vi nog alltid med när vi pratar om det här. Det finns ett företag som beställer arbetskläder. Det vill säga att man har sin arbetskorta, man kommer dit på morgonen, får ut sin korta, har på sig den, glömmer att fixa den, tar med den hem, tvättar den, det kommer ny, behöver en ny, och på det sättet kan man då se hur är åtgången för den här arbetskläden och vem är det som är dålig på att tvätta sina arbetskorta helt enkelt. Men det finns otroligt mycket saker man ska bygga till, men det viktigaste är att börja i den delen där vi gör mest nytta. Och man skulle kunna se på det här sättet, att man har på den vertikala axeln har man vad är det för kostnad för att leverera det här manuellt. Och sen så är det vilken mognadsgrad har tjänsten för att automatisera. Börjar man då med de tjänsterna som är längst upp i högra hörnet, så har man ju de easy wins där. Det vi har gjort en metod förstås för att nå detta, som när vi sitter ner med er för att titta på vad är det för någonting som hamnar upp i den högra hörnet där det gör mest ont, där det gör mest nytta, för att göra utrymme för att kunna bygga ännu mer tjänster. Jag tänkte sluta där. Se om det finns några frågor. Så bra. Vilken är den mest udda övriga tjänsten? Oj. Peter, vad är den mest udda övriga tjänsten? Ja, fast det var ju en tjänst. Terminalsösning kunde vara en. Det var en kund som införde det som första tjänst. Toalettpapper har jag hört. Så att det har inte så mycket med IT att göra. Du har lite lära fråga. Du har varit helt uttömmande. Tack så mycket. Fantastiskt. Stor applåd. Vi ska också få en sån här liten blomsterkvast.